Hey, yo ete apichuvonga sukula. Yoska yora en video presentahun av deba hilenk ok reflechun. Yo kommer att försvara varför Sverige inte har bett sina medborgare att stanna hem som de flesta länder i världen har gjort. Min åsikt är att det beslut är bra. I det aktivitet ska jag försvara varje coronavirus och covid-19. Varför uppmanas människor att begränsa sig till sina hem? Varför är Sverige inte sin befolkning begränsad? Kommer jag att ge bara 3 argumenter. På webbplats WHO står det att coronavirus är en stor familj. Att virus som kan vara patogena hos människor och djur. Symptomen på denna virus är förkylning, hosta, andning, svårigheter. Covid-19 är dock den infektionssjukdom som orsakade av detta sista coronaviruset som upptäcktes. Det är nu pandemi och drabbar många länder runt om i världen. För att skydda dig själv och andra från covid-19 är det viktigt att alltid tvätta händerna och alltid följa hygienreglerna. Det är också viktigt att stanna hem. Det är åsikt av flera länder. Men Sverige är inte av samma åsikt. Jag tror att det är bra åsikt eftersom för det första kommer inneslutning att påverka det svenska samhället, vilket insisterar på att medborgarnas frihet är mycket viktigt. För det andra har flera länderna begränsat sin invånare har misslyckats med att stoppa spridning av viruset. Men Sverige riskerar dock att uppleva en hög spridning av covid-19 om viruset utvecklas eller gränserna öppnas. Eftersom befolkningen lever normalt, alla butiker är öppna. För det tredje, för att begränsa alla här samt att isolera alla. Även om det finns det som inte har sjuka. Så är covid-19 en infektionssjukdom orsakad av coronavirus som sprids genom kontakt mellan människor och eller med djur. De flesta länder har haft sina befolkning begränsad för att stoppa spridningen. Sverige har inte begränsat sina befolkningar eftersom denna åtgärd inte stoppar spridningen. Det riskerar att störa samhället och det har inte
de bästa lösningen. Så, när jag gjorde det här aktivitet börjar jag att ge rubriken, läsa webbplatser samt interna coronavirus och planera vad jag ska prata. Till nästa videopresentation vill jag utifrån bättre min grammatika och ord. För att bli bättre på att använda svenska språket ska jag använda för bättre till öva och träna mycket praktisk svenska. Detta ska jag göra genom att tänka och läsa svenska. Jag tror att jag ska nu upp till betyg C samt jag tror respektera instruktion. Tack så mycket.